Hej och välkommen tillbaka till Let's Play Minecraft. Och i det här avsnittet ska vi... Vi kan börja med att göra en... furnace. Så vi kan... ja... smälta olika mineraler och sånt. Jag har bara rensat ut lite dirt här i mitten. Sen senast. Liksom det är ungefär det enda jag gjort. Och huggit lite bort i scen. Så vi kan... ja, så det ser lite mer... som ett... tja... beboligt ställe i alla fall, för att det finns ju mycket kvar här. Och jag tänkte rensa bort all dirt här inne och fixa till så att inte gångarna är lite så här random och sånt. Jag vet inte, jag tänkte om man kan ha försöka bara hålla det här som själva huset, grottaktig hemmet. Ja, stället. Och sen så här finns en dörr som går ut till de här grottorna. Men jag tänkte öppna upp här så man kan lätt komma upp hit etc. Så vi kan ha trappor liknande ner här på de olika utgångspunkterna här. Vi har ju så här öppen plain field här och så har vi massor av sån där tallskog, jag vet inte, granskog och träsk där borta. Men vi måste ändå men shit, vi har inte kvar på. For now så måste vi typ bygga ett dirt. Nej. Jag tror vi kan bara lägga en sängen här och sova. Jag tror vi kan göra det. Jag har svärligt redo om nu inte skulle vara så. Sweet, det funkar. Vad bra. Så det här är liksom det vi har att leva på just nu. Jag tror jag är lite mer facklor som inte spanar. Men jag hade tänkt annars att vi skulle kolla runt i grottor. Grottorna i närheten och få hitta lite silver eller iron, vad nu vi kallar det. Det är egentligen iron, men enligt texture packet så är det silver. Det är ju bara utan. Det är ju sådär. Mest för att lysa upp. Annars, sen kan vi göra lite mer hemtrevligt sen. Jag måste ju öppna upp också lite. Det är lite för... men jag tänkte att man kan ha det här som mer centrala huset, här sängar och ugnar och sånt. Sen kan man gå ut hit och ha typ farmer, grisfarmer eller något, jag vet inte. Något sånt där liknande. Jag vet inte riktigt än vad vi ska ha här, men ja. Jag såg att det fanns, grisar och kossor som attans här borta. Alltså. Jag tänkte att vi skulle döda dem nu och få lite kött. Jag vet, kött. Sen kan vi göra en brödfarm också, i och för sig. Och ja, det var som ett år sedan jag körde så här legit single player. Jag vet inte, måste man ha en hoe för att få? Yes. Jag tror det, nej det behöver man inte. Det räcker med några, alltså jag har två stycken, nice. Det var ungefär ett år sedan jag spelade så här legit, gjorde en värld och spelade. Ja, faktiskt. Sen jag kom in på servern i december så orkar jag liksom inte spela. I december 2010 tror jag. Så har jag aldrig orkat spela singleplayer. Bara spela med en liksom. Egentligen så är singleplayer lite tråkigt. Jag tror inte jag skulle göra det här om jag inte skulle spela in det här så. Men om man kommer igång lite så snabbt så enkelt så blir inte alls för tråkigt faktiskt. Okej, så jag tänkte vi tar ihjäl alla kossorna här och låter få dem bara, då vi kan använda deras ullbrull. Så fort vi får kan göra en shear så gör vi det. Man behöver två silver för det, iron. Så kan vi liksom klippa dem bara. Jag vet inte om de kan få tillbaks ull så här, ullet. Men i nästa uppdatering skulle de väl lägga till så att man kan, så att de kommer kunna äta långt gräs och få tillbaks det. Jag vet inte. Hoppas det blir så. Men för nu så, alltså jag vet inte, ser ingen större anledning till att döda dem just nu, så tänkte vi kan ha kvar dem. För jag såg att det fanns väldigt mycket på den här sidan också. Med, får. Yeah. Det här är ju mest för att vi ska gå upp och grilla lite, så vi kan ha det i våran lilla grott. I forskning. Jag är inte i värsta sidan att göra mines. Alltså. Jag är inte någon person som faktiskt gör mines i hemmet. Även om jag sa det för dem. Kanske.
Vi typ några kossor kvar där borta. Men, vi tar det bra och sen så grillar vi lite. Kolsky. Här finns en väldigt lovande grotta vi kan utforska. Men mat är väldigt viktigt då. Man blir lite hungrig av att gå där inne. Och sen så har man inte fått liv så, eller fullt i matmätaren så dör man. Eller ja, i och för sig vi kan låta dem vara kvar. Så kanske vi kan starta en kossfarm någonstans. Varför har de gått det? Det är Endermans och Endermen. Jag hörde. Usch. Jag vill inte gå nära dem. Jag hatar Endermen. Har vi bara tre porkchops? Ja, så det var inte så mycket grisar om men ändå. Så vi har inte så mycket kött, biff och kotletter nu. Så det borde ju... Fan då. Kommer inte ens upp nu. Visst, jag har ju smart moving mod. Bara att jag klättrar lite. Ah, sweet. Visst, jag kanske inte berättade att man kan hålla i sneak-knappen och hålla i hoppknappen så kan man hoppa upp två block istället för ett. Och det är ju betydligt lättare för att man kan inte klättra upp. Utan smart moving mod så... Man kan ju inte bara klättra upp här. Man måste ju vara rätt så nära blocket längst upp och då är det bara att man hoppar upp så. Det är väldigt bra att ha. Jag ser det så fult ut när jag klättrar så jag kör bara på. I first person. Och här har vi ett ben och... Då kan vi göra planterat träd och skit. Eller hitta en hund kanske. Varg. Ska vara nice. Ja, där har vi fåren jag pratade om. De var... Är det så många? Rätt så många, liksom. Men alltså, det är alltid så jävla mycket får när man inte behöver dem. Men så fort liksom... Ja, så fort man inte behöver någon får eller ull alls liksom, typ på början så finns det överallt liksom. Vilket är så irriterande. Så det räcker med tre till ugnar. Oj. Så. Kan vi laga lite porkchops där inne. Och vi kan göra lite... Jag fixar lite sand också. För det kan vi ha glas av. Lite härligt. Oj. Freaking... Kan vi göra lite clean... vanlig stone också. Så vi kan fixa det här dirten här. Vi gillar oss när det är så här typ... Endast grotta liksom. Det är lite mysigt. Säkert jämna ut det där också. Men ja. Glas, kött. Jag tror det räcker med 10 kött. Oj, jag tog jag klinstone för. Ah. Fick bara en porkchop. Ah, lägg i den också. Okej, vi kan speeda upp processen lite här. Kom igen nu. Sweet. Home Alabama. Sådär. Där höll jag på med glas, ja. Ser bra ut. Ser bra ut där också. Vi kan också göra en kista så vi kan lägga allting vi inte behöver i just nu. Och jag gör bara en liten snabbt nu för att jag... Det känns inte som att vi kommer behöva en större. Än så. Får bli bra så. Jag kan lägga i cactus. Rata fresh. Det kan vara bra att ha. Strings kan vi inte ge. Vi kan ge ett fiskespö med det, men nu lägger vi det så länge. Och ben behöver vi nog inte. Eller det kan vi ha med oss egentligen. Där behöver vi inte. Inte wool. Gunpowder, nej. Spider eye behöver vi inte. Säpling. Kan vi plantera det här inne? Ja, det kan vi göra. Vi kan plantera det här inne. Varför tar den där för? Så... Blomma. Jag vill göra en snabb liten temporär farm här. Vi kan göra en temporär farm här medan vi är där ute. Och letar. Och det gick den sönder.
Jag behöver en pickaxe och en hoe. Så där. Tror, vänta, hur många var det vi hade? 14. Så om vi tar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Visst, vi behöver vatten också. Helvete. Ja, vi kan bara plantera dem nu. Jag tror de fortfarande växer, men inte lika fort. Jag vet inte. Se. Sådär. Oj. Var är min hoe? Måste se en diamond hoe innan vi... Alltså vi bara måste ge en diamond hoe. Den är awesome. Det är riktigt awesome. Så... Där ja. Vi har ingen silver va? Nej. Porkchops klara. Sweet. Jag håller på fortfarande. Och det är klart. Men... Sådär. Jag kan ta den stenen också samtidigt. Lägger där i. Något mer vi behöver. Vi kan ta med oss kol och trä. Det blir jättebra. Sen kan vi ju... ja, det blir nog bra. Men vi tror inte vi behöver pumporna. Vi har benmjöl av dem där. Benmjöl med... Kan göra trä här. Kan symbolisera... Den nya... Fanfult. Ah, ja, låt dem vara. Det blir lite mer hemtrevligt här. Nice, nice. Kan vi göra någon... leather pants. Yes, det kan vi. Yes, det kan vi. Måste göra en hatt också. De ser så jävla coola ut. Ja, nu är vi redo. Ja, ah, den verkar ju fortfarande växa även om det inte vatten där. Sweet, nu går vi hitta en... Shit. Jag tror jag är en workbench. Nu så har vi en. För vi ser på ett svärd. Det kommer att gå sönder snart. Och ett till svärd. Okej, två till svärd faktiskt. För att det ska inte vara så kul att bli av med svärdet direkt. Jag undrar det först. Oj. Så. Okej, sweet. Nu går vi. Och vi forskar lite grottor. Sweet, jag har inte gjort den. Nej, för det andra avsnittet liksom. Men, upp. Ta tag här. Försiktigt. Sweet. Okej, okay, så det var en grotta här borta om jag minns rätt. Ja, det är ett höjbild. Det ja, vänta. Regen är fortfarande upp. Ja, det var bara en halv där, okej. Och där har vi silver. Redan. Just det, vi gör lite fler facklor tycker jag. Sådär ja. Så har vi. Holy fuck. Epic. Epicness fullt. Epic proportions. En stor jävla gruva med epic proportions. Det här var ju jävligt stort, alltså shit, såg ni det där? Det finns ju en enderman här någonstans. Nu börjar det regna. Fast endermans tål ju inte regn i vatten. Så det borde ju vara... Fuck! Fuck. What are the odds? Fuck!